Innan ni får göra er presentation så tänkte jag att jag skulle visa lite grann vad Office 365 är, där PowerPoint ingår, och vad det är, varför vi använder det och hur man använder det kommer vi prata om. Microsoft är ett stort företag som gör dataprogram, det känner nog de flesta till. De dataprogram som de gör är förutom Windows som är operativsystemet, Word som används för ordbehandling, PowerPoint som används för presentationer som vi ska prata mer om, Excel som används för matematik och kalkyl, molnlagringstjänsten OneDrive kommer jag att prata mer om hur man använder idag också, och sen för skolor så finns det en anteckningsbok och någonting som heter Teams som vi kommer säkert komma in på mer senare. Förutom Microsoft finns det också andra stora företag som gör precis samma sak. Till exempel Apple som har liknande program. Och Google som också har liknande program som mest används online. Varför använder vi Office 365? Jo, största anledningen är att Uppsala kommun betalar och administrerar konton både för lärare och elever. Och inloggningen är ju i princip detsamma som till datorn i skolan. Det fungerar på alla nätet, det fungerar på era mobiler om man och iPads, och man kan komma åt samma filer och anteckningar både från iPaden, mobilen och datorn som den här bilden illustrerar här. Hur gör man då? De olika sätten man kan göra det på, det finns säkert fler. Man kan gå in på online på en webbläsare, komma åt alla filer och alla program i en webbläsare, www.office.com, och så kan man logga in. Jag kommer visa hur man gör. Datorprogram, om du har en egen dator kan du ladda ner program och komma åt dina filer automatiskt. På din egen mobil kan du ladda ner Office-apparna, de är helt gratis, och du kan logga in med samma användarnamn och komma åt de filerna därifrån också. OneDrive är då själva molnlagringstjänsten, och det innebär att du lagrar filer online och Microsoft sparar dem i sina servrar, och du kan komma åt filerna var än du är, om du sitter på skolan, om du är hemma, om du är utomhus eller om du är ute och cyklar, och spelar ingen roll från vilken enhet, en dator eller en mobil eller en iPad, samma filer oavsett var du är ifrån. Det här innebär också att du kan, förutom att du kan komma åt dina filer från andra plattformar och olika, så kan du också dela filer med lärare och elever. Ja, det ska jag visa hur man gör. Det är det OneDrive är, och liknande är ju iTunes U för Apple, eller förlåt, iCloud för Apple och Google Drive eller Dropbox. Du kommer åt filerna online från www.office.com, och jag kommer visa hur man gör det. E-post kommer också åt från office.com och Word, alltså ordbehandling. Vi kommer prata om PowerPoint. PowerPoint används ju som för att göra presentationer, och här gör man det här presentationen som jag visar nu är gjord i PowerPoint. Använder man stödord och bilder för att presentera ett budskap. Det finns ju som datorprogram, man kan använda det online på office.com, och man kan finns också som app till mobilen om du vill använda det. Okej, det jag vill göra nu det är att göra en presentation. Så då öppnar jag PowerPoint. Skapar en tom presentation. Och så ska jag göra en presentation om en datordel. Och sen så kanske jag vill skriva lite grann våra namn, Elisabeth, så, och sen så vill jag lägga in kanske en bild på någon, en datormus, så att jag vill skriva om datormus, lägga in en bild här, så. Sådär. Nu blir det här en ganska dålig bild, och sen så vill jag att den här bilden ska komma in via en animering, den ska ta fram när jag klickar. Där är en animering. Så om jag kör den här sen så kan jag klicka här. Så kommer datormusen fram. Bra, då har jag gjort den. Nu vill jag spara den här i OneDrive så att jag kan dela den med min klasskompis och mina lärare. Det gör jag så att jag klickar på arkiv, trycker på spara som, så klickar jag på OneDrive. Här dubbelklickar på den.
Och sen så har jag alla mina filer här som jag har online. Då klickar jag på en mapp och så skriver jag datordel här. Datordel presentation kan jag skriva. Så. Så klickar jag på spara. Så, nu har jag sparat nära presentationen. Den ligger online. Nu vill jag ju dela den här med både min klasskompis och mina lärare. Då öppnar jag en webbläsare. Om ni använder er av iPads, då kan det vara jättebra att göra det här i ett inkognito-fönster, för då sparar inte någon aktivitet. Och det kan vara väldigt bra att göra. Så, för då sparar ni inte lösenord eller er inloggning. Så www.office.com. Klicka på logga in. Du loggar in med hjälp av din mailadress. förnamn.efternamn@skola.uppsala.se. Är vanligaste. Om du inte vet din mailadress så kan du få hjälp av oss. Loggar in med hjälp av ett lösenord på Uppsala kommun, och det är samma som till datorerna, så det borde du kunna. Om du inte kan det så får du gå till vaktmästaren och få hjälp. Så, och så klickar jag på så här. Vill du hålla dig inloggad? Nej, det vill jag inte. Jag vill inte att den sparar eftersom jag använder så. Så, då kommer jag till det här. Och här kommer vi till alla de här verktygen. Outlook för mail. OneDrive är ju molnlagringen. Word, Excel och PowerPoint är ju de programmen som vi kommer använda oss av. Word för obehandling och PowerPoint för presentationer. Så jag klickar på OneDrive här för att se mina filer. Och när jag öppnar den här så ser jag... Här kommer de. Och så sparar jag den i den här mappen. Där. Och här har vi den presentationen. Vi kollar på den. Se här. Titta. Här kommer den. Och det är ju faktiskt samma. Då vill jag ju dela den här presentationen. Då finns det en knapp här uppe som heter dela. Det kan jag även göra här direkt ifrån. Klicka på den dela. Men jag gör det härifrån. Och då läser jag in. Och då vill jag ju dela här. Då skriver jag e-postadress till den personen. Jag kan också skriva så här. Om jag börjar skriva namnet. Om jag skriver Elisabeth här till exempel. Så kommer hon upp här. Det första. Elisabeth Jonsson. Och så står det till och med lärare här. Perfekt. Den jag vill dela med. Och så vill jag dela med min andra lärare. Fredrik Erlin. Här. Titta. Jag har till och med lagt in en bild på mig. Och så står det här. Lärare årskurs 4. Så, och sen så till min klasskompis. Och så kan du skriva den personens namn och hoppa och kolla att det är rätt mailadress. Och så klickar du på skicka. Så, då har jag visat hur man gör. Nu kan ni börja använda er av er presentation. Och om någon skulle vara borta så kan alltid den andra eleven eller personen komma åt. Eller jag eller Elisabeth komma åt presentationen från våra datorer. Nu kan ni börja jobba på representationer.